Hej, hi, hello. Nu var det jättelänge sedan jag gjorde en sån här video, så det här känns jättekonstigt. Och jag vet inte om det bara syns så för mig, men alltså det här ljuset, mitt hår ser typ så här jättegult ut. Så försök att ignorera det. Men på senaste tiden faktiskt, jag vet inte varför, men det är jättemånga som har börjat så här kommentera om alltså hur det går med min diagnos. Jag vet, alltså jag tror det är för att jag har fått ganska mycket nya tittare på senaste tiden. Det är jättekul. Och de flesta vet ju inte ens att vi har någon diagnos. Alltså, det är jättemånga som frågar typ, har ni någon diagnos? Vad har ni för diagnos? Och sånt liksom. Så jag tänkte att jag skulle uppdatera lite om min diagnos, hur det går. Och lite hur alltså den påverkar. Oj, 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 oj. Okay. Alltså den påverkar min vardag liksom jättemycket. Såklart. Men jag har ju då, som för er som inte vet, jag har ju Asperger, vilket är en diagnos. Och den har jag haft hela livet. Inte någonting man kan få liksom. Kan jag sluta hålla på med den här? Den låter fett mycket. Alltså Asperger är inte någonting man kan få bara sådär typ en dag. Det är inte som att man kan såhär, gå och lägga sig och sova. Nästa dag vakna upp och ha Asperger. Det går inte. Utan det är någonting man föds med. Och det sitter i hjärnan. Det är en, nu ska vi se om jag säger rätt här. Vad var det nu igen? Neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Alltså det låter så allvarligt när man säger det så där, men ja, det är det i alla fall. Och det är att man har så här jätte, alltså svårigheter i kommunikation, svårigheter i förståelse, man är mycket känsligare för ljud och ljus, man blir trött, alltså mycket lättare än vanliga människor. Ja, vanliga människor, de som inte har en diagnos. Och man, ja, men alltså ens vardag försämras. Eller försvåras kanske det heter. Och man kan ju då ha olika grad. Alltså det finns ju de som har alltså jättemycket autism. Så att de liksom inte ens, alltså kan ta hand om sig själva liksom. För Asperger har bytt namn, så det kallas även autismnivå 1. Jag fattar inte varför de bytt. Det är mycket lättare att bara säga Asperger. Man orkar säga det liksom. Nej, men när jag var liten så försökte vi utreda mig flera gånger för det. För att man märkte liksom redan på mig när jag gick i dagis att jag hade någonting, alltså jag var annorlunda liksom. Jag var aldrig med så andra barn, alltså ingen förstod mig liksom. De tyckte bara jag var konstig typ. Och jag kan erkänna att jag är konstig. Alltså jag har varit det hela mitt liv, och det är liksom, det är i princip typ omöjligt att förstå mig. För att jag kan inte förklara grejer. Du kan inte förstå mig heller. Så det blir att jag krockar liksom med alla personer. Alltså den enda som liksom har förstått mig hela mitt liv, det är min mamma. För att dels hon är min mamma liksom. Och hon har samma diagnos. Så hon förstår liksom att det jag säger kan egentligen inte vara det jag menar. Alltså det är det där som är så jättesvårt. Men alltså om jag säger typ någonting, så kan jag mena typ motsatsen. Alltså det är jättesvårt. Man kan inte förstå det om man inte antingen känner mig jättebra, eller om man typ har diagnosen själv. Alltså annars går det inte att förstå. Så redan på dagis så försökte vi få till en utredning, att de skulle utreda mig. För att jag som sagt märkte att det var någonting annorlunda. Men de på skolan och dagis som sa att nej, men hon är ju som alla andra. För att göra en utredning måste de få så här saker från skolan också. De måste liksom få skolans åsikter om det är nödvändigt. Om de tycker att jag har problem i skolan, på dagis och sånt där. Men de tyckte jag var helt normal. För att det är väldigt krångligt för att tjejer som har Asperger, det är mycket svårare att märka på. För att de är mycket duktigare på att dölja det. Alltså då anpassar man sig efter liksom omgivningen och vad som är förväntas av en. Så att då, man kan vara skittrött och verkligen bara typ inte vilja någonting. Men då typ låtsas man och typ vara någon som man inte är. För att det förväntas att man ska göra det. Så då tror folk att man är normal. Fast egentligen är man verkligen inte normal. Så att när jag var liten så märktes det väl inte på det sociala sättet. För när man är liten är man så här, man ska säga hej till alla. Man springer runt och leker med barn man inte känner och massa sånt där liksom. Men sen ju äldre jag blev, ju mer folkskygg heter det så. Alltså jag hatar folk typ. Ju mer och mer folkskygg blev jag. Alltså jag gick aldrig ut med
mina vänner. Jag träffar aldrig nya vänner. Jag pratar inte med folk. Jag slutar så här, få kontakt med folk. Alltså ögonkontakt. Det hade jag mycket lättare för när jag var liten. Och jag blev helt så här typ isolerad. Jag blev typ en eremit. Jag satt typ inne och bara dog typ. Och jag fick jättemycket problem i skolan. För att skolan gick jättebra till... Skolan gick jättebra för mig ända upp till 4:an då det började bli väldigt jobbigt. Dels att det blir svårare och svårare ju högre grad man kommer upp i liksom. Och sen högre grad, högre årskurs menar jag. Det blir liksom svårare och svårare. Och jag hade så mycket problem med matte så det och fy, alltså hela mitt liv, den här matten har stalkat sönder mig, alltså. Jag hatar matte. Och redan i 4:an var det så att jag bara, alltså jag förstod ingenting. Och i 4:an är det väl ändå ganska, alltså, det är lätt matte i 4:an liksom. Men redan då, så jag fick inte godkänt på mattegrejer. Och jag började vara så här att jag var inte med mina kompisar på rasterna lika ofta. Jag kunde så här gå in och sätta mig på en toalett och typ såhär bara typ somna för att jag var så trött i mitt huvud. För att det var för mycket ljud och jag... Sen kom 5:an. 4:an gick ändå så här bra typ. Jag gick liksom hela året. Sen kom 5:an och jag bara... Då förstördes allt. Alltså jag... Då förstördes typ mitt liv. Alltså mitt skolliv. För att då bytte de lärare. Jag förstod inte vad hon sa för hon bröt på något så här jättekonstigt språk, så dels jag förstod inte vad hon sa och sen hon förklarade saker på ett jättekonstigt sätt så jag fattade inte ett skit. Och jag som då redan hade diagnos och inte ens kunde förstå vad folk menar, då blir det så här katastrof. Så jag slutade gå typ helt i 5:an. Jag gick typ så här, jag gick typ höstterminen och sen bara slutade jag gå typ, och sen gick jag inte någonting i 6:an. Och sen dess har min skola bara typ gått neråt. Sen flyttar vi ju... Nej, vänta, nu har jag hoppat över hela min utredning. Nej, men då slutade jag skolan. Eller slutade skolan. Jag orkade inte gå i skolan. Och det här var då innan jag hade börjat min utredning. Och sen då såg ju skolan då att okej, hon har problem. Hon går inte i skolan längre. Då fick vi äntligen påbörja en utredning. Så jag började en utredning. Det finns massa videos om den på kanalen. Vi fick åka till Haninge och göra den där på BUP, är det va? Ja, tror jag. Och där gjorde vi en utredning, massa möten. Jag fick så här, sitta och göra tester, massa frågor skulle svara på, massa sånt där. Och då kom det fram till att jag hade Asperger liksom. Och då fick jag, då blev jag faktiskt glad. För jag tänkte, yes, nu kan jag få hjälp i skolan. För då kan de se att jag inte bara... liksom är konstigt, utan det att det är en orsak liksom, så att då kanske de hjälper mig, tänkte jag då. Men det blev ju snarare bara värre skulle jag säga. Alltså den skolan är inte bra med diagnoser om man säger så. Alltså då pushade de mig bara mer och bara, jo men du ska klara skolan, det kommer gå bra, skit i diagnosen, du får komma hit ändå, bla bla bla. Men de lyssnar inte på vad diagnosen faktiskt är när de håller på så. Och de pushade mig jättemycket. Och sen så flyttade vi hit till Sorsele. Och jag bara var jätterädd att det skulle bli så där dåligt i skolan på en gång. Att jag skulle liksom inte orka någonting. Men jag gick, jag började ju i april i 6:an. Ja, precis, april. Då gick jag ju 6:an här. Och sen så, då gick jag helt liksom de 2 månaderna till sommarlovet. Sen var det sommarlov och sen så gick, sen började man ju 7:an. Och sen gick jag liksom... typ nu hela höstterminen, alltså fram till efter jullovet. Och då slutade jag gå här också för att jag... Nej, jag vet inte vad som hände, men de där... Det var för några månader sedan så bara blev min diagnos typ så 3000 gånger värre. Och jag... bara orkade ingenting. Och alltså det blir så, när man kommer in i så här tonåren eller vad det heter, så liksom blir den mycket, mycket, mycket värre. Den liksom... blommar ut och den blir liksom så här större än vad den redan är. Man får mycket mer, alltså, svårigheter att förstå och får svårigheter att förklara. För att det var det jag märkte för några månader sedan. Det var som typ en chock för mig. Jag hade ändå kunnat förklara saker relativt bra tills fram till typ januari. Så bara hände någonting en dag och ingen förstod mig längre. Jag bara,
please, can you try to understand me? Men ingen förstår mig längre. Och det är liksom så här, det har gått så långt nu så att inte ens typ min mamma förstår mig längre. Alltså det är så här, ingen. Så jag känner mig ganska så här ensam, för att jag försöker att förklara grejer hela tiden. Alltså mitt bästa verkligen, men det känns också som att de flesta försöker inte att förstå mig. Alltså de bara, jo men jag försöker visst att förstå dig. Eller, jo men du måste ju förklara bättre. Man bara, ja men alltså det är inte så lätt att förklara grejer liksom. När man har en sån här hjärna. Och skolan, samma där, de förstår mig inte heller känner jag. Alltså de, för att, nej. Det bara, den har blivit mycket värre, det blir ju så. Typ, när man är liten så märks den knappt. Då är man som typ vem som helst förutom att man är lite konstigare typ. Och man kan bli lite tröttare fort och sådär. Men för mig, när jag blev 11 ungefär, då började den bli ganska jobbig. Och nu är den ju typ på topp. Alltså den är inte bra. Jag hoppas ju att det planar ut sen när man blir äldre liksom lite. Alltså typ när jag är vuxen liksom. Att jag hoppas att den inte fortsätter vara så här. Och sen visst kan jag ju få hjälp med att liksom lära mig att förklara saker bättre. Eller att jag vet, så att jag vet hur jag ska förklara saker till folk så att de förstår mig. För att det är ju typ det viktigaste i livet. Att man måste kunna förklara saker för folk. Och säga saker utan att det bara blir fel typ. Ja. Och jag har ju andra diagnoser också. Alltså som har med min kropp att göra. Typ hypermobilitet. Astma, skolios. Min astma är faktiskt bättre, för helt ärligt. Alltså jag är inte lika känslig mot hö längre. Jag är inte lika känslig mot katter längre. Eller mot djur. Men jag har ändå så här fett svårt att andas så här generellt. Förut var det typ mer när jag bara var med djur. Men nu är det så här när som helst. Min astma är typ lika, tror jag. Jag vet inte. Jag tror inte den liksom utvecklas på samma sätt som en diagnos gör liksom. Men och hypermobilitet märkte jag knappt ens av när jag var på dagis ålder liksom. Förutom att jag kunde vakna, att jag hade ganska mycket kramp redan då när jag var liten. Alltså typ kramp i fötter och typ fingrar och sånt där. Och jag kunde ofta vakna på natten om att jag hade ganska ont i mina ben. Annars märkte vi inte av det så. Det var inte som att jag hade så ont som jag har nu. För jag har väldigt ont i min kropp hela tiden. Och skolios, jag antar att jag inte ens hade typ det när jag var liten. Jag vet inte vad som har hänt, men de märkte ju ingenting när jag var liten. Så att det är väl någonting som har kommit på senare då. Att jag typ växer snett eller något. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Vad som har hänt. För att för typ 3 år sedan så var jag hos skolsköterskan. Och hon liksom kände på min ryggrad. Jag böjde mig liksom fram, nu vet som man gör. Och sen så kände hon på min ryggrad. Och hon bara, det ser jättefint ut. Och sen för 1 år sedan så bara, får jag reda på det. Man bara, har det gått så fort eller var det hon som var jättedålig? I don't know. Men ja, de, ska jag vara helt ärlig, den enda diagnosen som faktiskt stör mig på det sättet. Alltså visst, det är jättejobbigt att ha ont, men det är typ bara alltså Asperger som stör mig annars. Alltså fick jag ta bort en diagnos skulle jag ta bort Asperger såklart alla dagar i veckan. För att den, alltså det låter hemskt att säga det, men den förstör på riktigt mitt liv. Alltså den förstör mitt liv. Jag klarar inte av att gå i skolan. Ingen förstår mig. Inte ens min familj förstår mig helt. De förstår ju mig mest av alla, men de förstår mig ändå inte helt, för det, jag tror inte det går. Jag förstår inte ens mig själv. Alltså jag liksom kan inte ens förstå mig själv alla gånger. Jag kan tänka så här, alltså varför, jag kan inte ens förklara sig, men jag tappar bort mig hela tiden. Det är jättejobbigt och det far runt så här 30 000 tankar i mitt huvud hela tiden. Och jag börjar trappa tråden hela tiden. Så det är ingen röd tråd på mina liksom förklaringar till folk. Så det blir så här, de bara, vad snackar de? Alltså jag kan snacka om typ så 3000 grejer. I en och samma mening. För att jag, det bara far runt sig i mitt huvud. Och jag fattar inte vad jag ska säga typ. Så det är jättejobbigt. Jag kan inte förklara saker i skriftligt heller. Så jag kan skicka ett mail till någon och förklara grejer. Eller vad som helst. Jag kan inte förklara då heller. För det har varit lättare med liksom bara så jag kunde skriva till personen så att de förstår mig, men jag kan inte förklara det varken skriftligt eller muntligt. Man bara, bra liv. Nej, men jag hoppas att det blir bättre med det i alla fall. Att jag kan få hjälp med det.
Jag har ju, ska ju ha möte med HUB nu framöver och se hur vi ska göra med skolan. Om jag kan få någon hjälp. Men om vi ska flytta är det såklart bara, då kommer jag typ gå en så här specialskola, hoppas jag. För att ja, vi vill ju flytta, vi vill ju inte bo kvar. Jag orkar, alltså kommun som sagt tycker att jag ska gå kvar tills jag har gått ut skolan. Men alltså jag klarar inte av skolan här och jag kommer inte orka det heller. Så att, hoppas jag kan flytta. Alltså verkligen, det är, jag hoppas verkligen det. Nej, men hoppas ni har fattat någonting i den här videon. Det märkte ni säkert på vissa videos också. Man fattar inte vad jag säger för att jag håller ingen röd tråd. Jag kan inte det. Det sa de redan till mig typ så ettan när man skulle skriva så här sagor. De bara, Isabel, du måste ha en mer röd tråd. Man bara, men jag kan inte. Jag fattar inte hur man ska göra typ. För att jag, alla andra hade så här fett så här tumblr-sagor med så här värsta röda tråden. Och man fattar precis vad de menar. Men jag hade så här fett konstigt så ingen fattar mig. Jag bara, okej, tack så mycket. Nej, men nu kanske ni vet lite mer. Och de nya vet, alltså om det är någon ny som kommer hit och inte vet vem jag är, då vet ni det nu. jag har ett myggbett på min arm. Alltså jag vet inte om det är så här konstigt, om det är någonting som jag typ inbillar mig, men det kliar ju aldrig på myggbettet, det kliar typ runt det. Eller är det bara för mig? Ja, jag vet inte, men jag ska avsluta här. För att jag har inget mer att säga nu och jag blir jättetrött av att prata. Det är också någonting som är jättejobbigt. Jag kan prata typ 5 sekunder sen jag är trött. Alltså jag kan på riktigt prata i max 5 minuter och sen så blir jag hjärntrött. Alltså, nej. Nu, så nu går jag härifrån. Sprid kärlek och så. Så ses vi i nästa video. Hejdå. Jag gillar att jag inte ska kolla in i kameran när jag säger hejdå. Jag bara så här kollar runt. Nej, men det är fett läskigt att kolla in i kameran. Man bara, jag stirrar in i din själ. Okej, nu ska jag gå för jag cringear loss här. Så hejdå.